Hej och välkommen till avsnitt 3 i serien där vi ställer skidor mot cykel. Idag befinner vi oss här på gågatan i Östersund. Som ni säkert sett tidigare är ställningen 1-1. Ja, är du taggad? Riktigt taggad. Fan, hade du tänkt det här? Hur ska jag kunna åka skidor på det här? Och dagen till ära så är det alltså den här skönheten som jag har använt mig av. Det är en Fuji SLM 2.3 utrustad med 29-tums däck. Den finns tillgänglig på Egons cykelbutik till ett riktigt bra pris. Hur känns det? Ja, det är inte lätt att åka skidor på sten och asfalt. Så jävla enkelt.